Klockan är 19.09. Det är fredag den 15 juli 2022. Nu är vår altan på 50 kvadratmeter klar. Och vi har också varit och beställt ett bord med 6 stolar. 2 meters bord. Och sen så ska vi flytta hit grill och sånt sen. Som passerar. Och sen får vi se vad vi skaffar som tid sen. Vi såg en intressant möbel också med, som 2 bänkfåtöljer med lite bord emellan. Så skulle det kunna vara här. Fast den var lite för stor. Så kommer sticka ut en liten bit i alla fall. Men det får vi se. Om en vecka kommer med bord och stolarna dit. Därför de ska levereras. Sen ska de komma hit med dem sen.